Hejsan, Am heter jag och jag är här tillbaka nu och försöker lära er thailändska. Så, lär dig thai. Den här videon ska jag prata om färger på thailändska. Så jag tar upp nu 12, ja, 12, eller 11 tror jag, färger som jag ska prata om. Så vi får se det. Första färg på thailändska, det är ganska lätt att säga, det heter si. Si. Det betyder färg. Så om man ska säga färger på thailändska, man alltid börjar med färg rött eller färg svart. Så man börjar med si framför ordet till alla. Så det är ganska lätt om ni behöver inte, ni slipper komma ihåg första orden som är si och sen bara komma ihåg de där resten av orden istället. Så vi får se här nu. Ja, första färgen är svart. På thailändska säger vi si dam. Si dam. Så man tänkte lite det dammigt, va? Så det är lite svart och sådär. Så si dam är svart. Röd. Si däng. Si däng. Si däng. Däng, typ däng bang. Si däng. Så det är rött. Ljusblå. Det säger vi si fa. Si fa. Slutet på ordet är öppna. Så a. Det går upp, munnen öppen då. A, si, fa. Si, fa. Ljusblå. Vit. Si, kao. Si, kao. Det låter lite nästan som wow. Som är wow, det är underbart, wow. Men med k istället. Si, kao. Si, kao. Det är vit. Nästa är gul och det är si lön. Si lön. Si lön. Gul. Rosa säger vi si chom po. Si chom po. Nästan som shampoo, men chom po. Si chom po. Rosa. Brun. Si nam ban. Si nam ban. Si nam ban. Namtan, det kan betyda också socker. Namtan, det är socker. Men på något sätt tror jag att i Thailand har vi bruna socker och vita socker. Så på något sätt kanske i förra tiden det kommer från färg av socker, den som vi har bara, den är bruna och råsocker säger vi va. Ja. Så si nam ban, det är brun. Grön. Si kiao. Si kiao. Si kiao. Si kiao. Orange säger vi. Si som. Si som. Si som. Och den där är lite likadana med nästan alla språk som jag har lärt mig, för att orange, på engelska säger vi orange, som är både apelsin och orange, eller färger och så. På thailändska också. Så som, det är faktiskt apelsin också. Man kan säga ett apelsin som. Och sen både en frukt och en färg. Så si som är orange. Mörkblå säger vi si
Namn, ngön. Si, namn, ngön. Si, namn, ngön. Några kanske undrar vad är namn för någonting? Namn, det betyder vatten. Så det är själva namn. Namn, det är vatten. Men på den här sättet har jag ingen aning för att ngön, det är faktiskt betyder pengar. Så si, namn, ngön, det är ingenting att göra med pengar och vatten, men det är faktiskt mörkblå. Så jag tror det var låneord från på thailändska från början som vi lånade in, tror jag. Och, ja, det måste vara något, ja, på något sätt. Men den här i alla fall, när man sätter ihop, det betyder mörkblå. Okej, okay. Det sista vi har nu är grå och vi kallar si tau. Si tau. Si tau. Grå. Ja, så den är lite enkel och allting, så jag hoppas ni lär er någonting nytt idag. Och glöm inte att subscribe på swedishfortai.com. Jag måste tacka för mig idag och hej då så länge.